Ja, Anton Johansson, 7-2 mot Karlskoga här i Sandviken. Vad säger du om matchen? Jättekul att vinna. Kul att det gör en del mål också. Det är bra. Ni kändes väldigt påkopplade redan från start. Hade ni bestämt er då att det är, idag kör vi liksom? Ja, när vi snackade lite om att vi skulle gå ut och vara med från början liksom. Jag tycker vi gjorde en bra första period. Så vi var ju verkligen redo där. Var det lite revanschlust sen förra veckans förlust på straffar mot Karlskoga? Eller tänker man så på resultatet under försäsongen? Jo, men absolut. Vi ville visa dem att vi vet bättre lag än vad vi presterade förra veckan. Så, ja. Och om spelmässigt, vad liksom skiljer sig åt den matchen till den här, om man ska ta det lite stort så? Men jag tycker att vi hjälpt varandra bättre där ute idag. Vi kontrollerar pucken och tempot bättre. Stora del av matchen, så det är en stor del tycker jag. Och från dig idag, 2 mål. Säger du om de målen? Ja, nej, men jättekul. Första såg jag att Larsson hade bra kontroll på pucken, så smög ner där och fick jättebra pass. Och, ja, fick jag in den där. Sen andra målet där. Men jag såg ju det, var mycket i, så jag smög neråt och sen skymde bra, så hittade jag nätet där. Det känns som att du har tagit liksom större steg och steg för varje match här nu. Känner du att du börjar komma in i Brynäs tröja nu på allvar? Men jag tycker det känns bättre och bättre ändå, så det är bara att fortsätta. Och jag tycker det är din första tid i Brynäs har varit? Jättebra, jag trivs super uppe, så det är skitroligt. Stort tack, grattis till segern. Tack så mycket.